Många är beroende av att allt fungerar för att man tryggt ska komma fram med tåget till jobbet eller på fritiden. Dag som natt. 365 dagar om året. Från Skånes slätter till Norrlands skogar. Vårt karga klimat har format oss och lärt oss vad som krävs för att komma fram i tid. I 20 minusgrader, när drivsnön yr och nordan viner. Då måste allt vara i topptrim. Tågen ska vara hela, rena och redo. Följ med in i depån. Järnhusen är en aktör med lång erfarenhet och kunskap om järnvägen. Våra depåer är strategiskt placerade längs hela det svenska järnvägsnätet. Vi skapar rätt förutsättningar för ett långsiktigt, flexibelt och effektivt underhåll. Man kan säga att vi är hjärtat i den svenska järnvägen. Fungerar inte depån så fungerar inte tågtrafiken. Vi designar, bygger och förvaltar depåer och logistikbyggnader. Vi är också lyhörda och kan självklart anpassa depåerna när kundens behov förändras. Varje dag besöker 500 fordon någon av våra depåer. Det är en högteknologisk och miljövänlig produktionsanläggning där många olika fordonstyper kan underhållas under samma tak. Här finns alla funktioner som krävs för att hålla ett tåg rullande. Det är rent och tyst och ordning och reda. Arbetsmiljö och arbetssäkerhet är någonting vi aldrig tummar på. Det är viktigt, inte minst med tanke på att det är en högspänningsanläggning med 16 000 volt i kontaktledningarna. Trafiksäkerheten är också viktig. Det handlar om spår, växlar och signaler som måste fungera på ett säkert sätt. Depån är ju skräddarsydd för de här tågen. Vi har ju nästan 100 pågatåg och den här depån klarar att underhålla så många. Det är rätt antal spårplatser, det är rätt längd på spårplatserna, det är rätt tänk kring logistik i verkstaden och så. Så att alla funktioner i princip som vi behöver finns där. Det är väldigt positivt att kunna erbjuda våra operatörer en sån modern verkstad. Vi tänker bygga och utveckla fler depåer runt om i Sverige för framtiden. Så att ännu fler kan välja ett hållbart och klimatsmart transportsätt. Och komma fram i tid. Dag efter dag. År efter år.